Arbetsförmedlingen. Är det någon där ute som känner till någon som har fått ett jobb? Är det någon som någonsin har suttit runt en lägereld och hört att jag känner till en man i Kalmar? Så, alltså, de heter Arbetsförmedlingen, men de förmedlar inte jobb i stor utsträckning. En arbetsförmedling som inte förmedlar jobb, det är som man ska komma till svensk bilprovning. Så säger man så här, provar ni bilar här? Nej, det är inte, vi provar inte bilar och det är inte svensk heller. Tjena, tjena. Jag har en liten idé som jag skulle vilja presentera, en företagsidé. Jaha, starta eget företag. Ja, exakt. Vi har en idé om att starta en grej som vi kallar för yrkesmäklarna. Okay. Som man säger så, folk betalar in en summa pengar för att få ett jobb. Aha. Och sen så, det kanske finns något jobb ibland, men det vanliga är att det inte finns något jobb. Så tjänar man pengar på det sättet. Det är inte snällt. Vad sa du? Det är inte så snällt. Inte så snällt? Eller kanske. Men det är mest, en företagsidé. Det är mest för att tjäna pengar typ. Tror du det är möjligt att få starta eget bidrag för den idén? Svårt. Du tror det är svårt? Ja. Vad tror du om affärsidén? Spontant. Svårt att veta. Ska vi dra in Håkan på detta? Kan vi kanske göra. Nej, men alltså det finns inga jobb på Arbetsförmedlingen. Alltså Arbetsförmedlingen är som ett pyramidspel. Där det inte finns någon pyramid. Alltså det finns inga aloe vera produkter och det finns ingenting. Det är bara som en fasad, som en papier-maché fasad av jobb, av hopp. Hej Håkan. Vi har fått en företagsidé som vi tänkte kalla för yrkesmäklarna. Och så funderar vi på om man skulle kunna söka starta eget bidrag till en sån grej. Ja, jag kan skriva ut den affärsplanen, för det är den oundvikliga som måste till. Den måste vara korrekt. Ja, men det är jättebra. Men jag bara kollar lite liksom, namn, då kan vi skriva yrkesmäklarna. Ja. Den vi fyller i, det är eget huvud så att säga. Vi vill ju tjäna pengar, alltså, det är ju basen för ja, ja, men alltså, ni formulerar det vill jag inte gå in på. Jag har gått på SOS i mina dagar. För att jag vill inte egentligen jobba på riktigt, utan jag vill bara ha bidrag, så jag vill bara få pengar liksom. Så jag gick till Arbetsförmedlingen, för man är tvungen att skriva in sig på Arbetsförmedlingen för att kunna fortsätta få SOS. Och eftersom inte jag ville ha något jobb så skrev jag på så här jobbsökningsformuläret, precis som det var. Jag är lat, jag har ingen utbildning, jag är ganska arrogant och det här med empati är inte riktigt min grej. Men då blev jag inkallad ett litet rum där och så sa han, Simon, vi har läst vad du skrev i den här ansökningen och vi vill att du börjar jobba här på Arbetsförmedlingen. Så jag var tvungen att ta ett jobb där som handledare då. Det var inte speciellt kul, men du jobbar på Arbetsförmedlingen idag va? Skulle du vara intresserad av en tjänst på yrkesmäklarna? Om du bara hör företagskonceptet som det är. Jag tror du har vissa av de egenskaperna, båda ni faktiskt. Vi kan ta mitt telefonnummer här, om ni vill. Om ni någonsin skulle vara intresserad av... satsning. Så om du skulle vara intresserad av att börja jobba för yrkesmäklarna så är det bara... Det kommer att bli en ganska stor grej. Bara ringa. Vår förmedling kommer att bli en ganska... Men kör igång med det först så får vi se. Okay. Tack så mycket. Tack. Jag misskötte mig något så fruktansvärt alltså. Så jag fick sparken efter ganska kort tid. Och min chef sa, du behöver inte komma tillbaka hit på måndag än, Simon. Men det behövde jag då eftersom jag var tvungen att skriva in mig på Arbetsförmedlingen igen. Så. Shit, vad nice! Pizza slice!